Ett fall med en 7-årig flicka som vårdas på sjukhuset i Lund efter att ha fått i sig frätande ättika har orsakat stor uppmärksamhet efter att hennes föräldrar, Jasmin och Daniel Inkvist, häktats på sannolika skäl misstänkta för synnerligen grov misshandel av flickan. Dessutom misstänks det för olaga frihetsberövande och misshandel av flickan som ska ha pågått i 2 år. Grannar har berättat för Dagens Nyheter att alla andra barn var ute på gården och lekte, medan familjens barn aldrig fick gå utanför trädgården. Totalt var det 6 syskon som brukade leka i trädgården. Ja, eller 5. Ett av dem, den 7-åriga flickan, misstänks ha hållits inspärrad i familjens tvättstuga. Bunden och utan att ha fått tillräcklig mat eller dryck. En granne berättar att polisen var där varje dag under en vecka för några månader sedan och frågade vad de hade sett eller hört. Grannen säger att de knappt sett någonting och att syskonen aldrig varit med på den gemensamma lekplatsen. Samtliga barn i familjen har nu omhändertagits enligt LVU. Både kvinnans försvarare och mannens försvarsadvokat förnekar brottsmisstankarna mot dem. Eslövs kommun har gjort en handlingsplan för flickan och kallat föräldrarna till flera möten, men flickan har knappt varit närvarande i sin förskoleklass under de senaste åren. När flickan kom in till akuten på julafton så var hon nästan döende. Läkarna fick operera bort flickans magsäck på grund av förgiftningen av ättikan och hon kommer aldrig att kunna äta fast föda igen.